Hej vänner, Fredrik här, ny video. Ja, den här videon så tänkte jag göra mitt under en installation som jag håller på till en kund. Jag håller på att installera lite prylar i en Kabe 780. Och det vi installerar är två stycken parallellkopplade Sunlux-batterier som är placerad lite svårt här, men där och där. Två stycken Sunlux-batterier har jag precis installerat med en smartshunt från Victron, och den sitter mellan batteriet här nere. Där nere sitter den. Och så har jag installerat en Orion XS DC-DC-laddare till de här litiumbatterierna då. Och den sitter där ner en säkring där. Och det jag håller på nu med, det är att installera en prioritetskoppling, alltså en prioritetsomkopplare. För att kunden vill ha en inverter. Jag kommer installera en EPWR 2000 watt inverter. Och han vill ha 230 volt i hela husbilen här, i alla uttag. Och då håller jag på med att installera den där. Det är en prioritetsomkopplare. Och vad är det då? Jo, det är en, ja, det är egentligen ett relä, eller två relän, som kommer att känna av vad som är aktivt in ifrån 230. Så han selekterar ifrån inverter, om det är inverterdrift, eller landström, om det är 230 volt in ifrån landström då. Och apropå namnet prioritetsomkopplare, då kopplar man så att landströmmen är prioriterad. Det vill säga, är invertern igång och vi frikampar, då har vi 230 volt automatiskt om vi slår på invertern i alla uttag. Och skulle vi då åka med invertern på till en camping och plugga in landströmmen, så känner prioritetsomkopplaren av att nu kommer landström in, nu ska jag prioritera den. Så att då går 230 volts alla uttag i husbilen ifrån landström då. Och det är en annan sak som är ganska bra att förstå, att 230 volts laddaren som i den här bilen är där, behöver kopplas om när man gör en sån här installation med en prioritetsomkopplare. Och varför då? Jo, det är så att vi vill inte att den 230 volts laddan där ska bli aktiv när vi har invertern igång. Då blir det så kallad rundgång. Så invertern tar kraft ifrån batteriet för att distribuera ut 230 volt i alla uttagen när vi frikampar. Och är 230 volts laddan igång då, då tar ju 230 volts laddan kraft ifrån invertern som tar sin kraft ifrån Bodesbatteriet för att ladda Bodesbatteriet. Ser ni, det blir runt, det blir rundgång. Så att den behöver kopplas om så att den bara är aktiv vid landström då. Den ska inte vara igång när vi slår på invertern. Så det har jag gjort här. Det är lite svårt att visa, men man får koppla om i de här apparaterna. Här har jag förberett för invertern. Och så har vi satt ett påslag där. On-off-knapp för invertern då. Så det är väl det jag fixar med just nu under den här pågående installationen. Det har gått bra. Allting har flytit på. Kan visa, här sitter då säkringen till invertern. Och som jag visade innan så har vi ett 160 ampere timmars litiumbatteri från Sunlux och ett till där som vi har parallellkopplat. Och de här är med warm-up-funktion då. Såklart är det också en installerad Victron Smart Solar i den här husbilen. Och de pratar ju med varandra som känt är, med ett Victron-nätverk, alla Victron-produkter. Så Smart Solar
pratar internt med DC-DC-laddaren och smartskunten då, för bästa optimering av laddning. Så jag får väl fortsätta här så att den här installationen blir klar. Det är inte så mycket. Ska montera dit invertern, koppla in invertern till prioritetsomkopplaren. Det andra är redan inkopplat som ni ser där. Det är två kablar in. Den tredje kommer ifrån invertern då. Och den mittersta här kommer ifrån main då. Alltså när vi sätter i landström så kommer det in här. Och från den så kommer det då från invertern. Och sen så skiftar de och ut till husbilen går det på den där. Så är läget. Så jag behöver väl fortsätta här kan jag tro. Tänkte bara göra en liten video under pågående installationer. Ha det gott. Hej då!